Hej, idag tänkte jag berätta hur man kan använda Wiimoten tillsammans med ett program som heter Skitch. Wiimote, det är handkontrollen till Wiimote-tv-spelet. Men den går också alldeles utmärkt att ansluta till en dator. I det här fallet så är det en Mac, men det går alldeles utmärkt också att ansluta den till en PC. Vad man gör det är att man laddar ner programmet och antingen det som passar för Macen eller det som passar för PC. Det tänker jag skriva om i bloggen sen, var man hittar länkarna till de här nedladdningssidorna. Man drar igång programmet och så trycker man på knapp 1 och 2 på Wiimoten. Och då hittar det här programmet Wiimoten via Bluetooth. Nästa steg är att man ska kalibrera sin penna. Det gör man på lite olika sätt i de olika programmet. I det här programmet så är det en knapp man trycker på. Då får man upp fyra små punkter här som ska kalibreras. Det krävs då en IR-penna som man antingen gör själv eller köper någonstans. Jag tror de går att beställa från Amerika nu. Och då har man i det här fallet kontakt mellan pennan och IR-kameran. Så att den avläser nu var punkten är någonstans på pennan. Så när jag flyttar runt pennan så här mot skärmen så rör den på sig. Man kan alltså trycka både höger- och vänsterklicka precis som på en vanlig mus då. Den här går också att koppla mot en whiteboard så att man kan tänka sig att det här skulle kunna fungera ungefär som en interaktiv tavla. Men det spännande är det när man kan använda det här pedagogiskt och det första jag tänkte visa här det är hur bra Skitch är på att skärmdumpa. Att programmet Skitch laddar man ner till datorn och sen kan man då använda det för att skärmdumpa. I det här fallet så har jag tagit fram en karta över Stockholmsområdet. Fyra av Stockholms 26 kommuner tar emot 75% av länets flyktingar. Det här tänkte jag att vi skulle använda i klassrummet som en diskussionsövning. Jag skulle vilja plocka fram och bara använda just den här bilden. Då gör jag på det här sättet att jag tar fram Skitch. Skitch ligger här nere. Ser ut på det här sättet. I Skitch så finns det en funktion att skärmdumpa redan nere i menyraden som jag tänkte använda mig utav. Och då ligger det på det här sättet. Man högerklickar istället och så trycker man på Crosshair Snapshot. I det här fallet så är jag ute med pennan här och gör den här övningen för att kunna skärmdumpa in det här. Och då får jag in det här i Skitch-programmet. Här kan jag förstora det om jag vill. Jag får det lite större. På det sättet fokuserar jag ju bara på den här bilden. Vad jag sen kan göra det är att jag kan göra en liten pil här till exempel. Man kan ju se här att de norra kommunerna tar inte emot så många flyktingar. Om man vill göra det lite tydligare så kanske man vill ha en svart pil här. Man kan göra den här pilen lite bredare också om man vill göra det ännu tydligare. Ja, på det där sättet. Jag kan också gå in och skriva här. Norrort skriver jag här. Jag kan flytta den så att det syns. Jag skapar här helt enkelt en yta som är alldeles möjlig att förändra när jag står framme vid tavlan. Jag kan rita, jag kan skriva, jag kan göra fyrkanter på det här sättet. Jag kan fylla fyrkanterna. Och på det sättet får jag här en sån här funktion på ett väldigt enkelt sätt. Jag har gjort några andra övningar och då ligger de i history så man kan också spara i det här programmet. Här ligger bland annat en som visar hur det lyser från de olika städerna. Det är ju bara en vacker bild egentligen. Den kan vara bra att ha ibland när man ska diskutera elförsörjningen till exempel. Ett rutnät på det här sättet är alltid bra att ha. Här kan man ju rita, man kan förstora det här också på det här sättet. Vad har jag mer för något? En lilla låda här. Jo, ett vanligt sånt här plats att skriva bokstäver på ett bra sätt. Kan vara fiffigt. Och här har jag gjort en annan liten övning som bygger på att man flyttar undan, precis som jag gjorde alldeles nyss. Så flyttar man undan så att man då i det här fallet då skulle kunna ta en diskussion om det här gör det lättare att förstå varför en triangel alltid blir 180 grader då i alla sina vinklar. Vad finns det mer för något? Jag gjorde en sån här liten övning. Det handlar också mycket om att skärmdumpa först. Man skärmdumpar en bild.
Och sen lägger man i det här fallet då små pluppar här som man kan göra övningar kring 1-100. Överhuvudtaget så är det ett spännande programsketch, just för att när jag har gjort färdigt det här, när jag har till exempel tagit den här skärmdumpen som jag tyckte var lite rolig här om veckan om skånskan som ett utrotningshotat språk, så kan jag genom att trycka på den här knappen här nere ladda upp det här till nätet. Så alla mina lektioner som jag gör tillsammans med mina elever kan direkt ligga på nätet. Trycker på share här, då kommer jag ut på den sidan på nätet som är då Henrik Videos sida, och så ligger den här lektionen direkt här. Spännande, värt att testa.